Kanka. Sigur kit veriyordum. Ben miyim? Ne yaşta? Al dışarıdan al. Founder don't guess. Ragna snus. Åh, oh, det är den där doktorhoran. Den här doktorhor. Ursäkta? Hur fan, nu har jag satt mig i kloster. Någon som har en klox. Ja, det är en fan. Jag ser inte vet jag. Hatar doktor. Det är en boring kant. Kan inte säga. Han går upp och äter. Han är ute. Han kommer tillbaks! Vad fan, jag fick inte ner den. Men han blockar. Mm. Men det var det finns en krog. Jag gillar inte den här. Hatar den här jävla killen. Beast, jag höll på att titta på YouTube-klipp när han kommer. Snap that. Du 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 du. Går det att han kommer tillbaka? Var är han någonstans? Jag kommer att åka snabbt. Går det att snap that? Jag är någon. You gotta snap that. Du, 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 du. Jag pumpar sig. Jag var med. Kevin! Vad är det om du skriver? Sen ska vi springa långt härifrån så vi slipper käll. Jag vill skåpa. Jag vill skåpa. Jag kommer inte skåpa. Ingen generator här inne. Alltså bara köttbil. Han är ute, han pumpar. Han är så jävla ute just nu. Men nu försvann han. Nu är han ute igen. Ja, han tappade vapen, tror jag. Citroskop. Nej, han står och försöker snappa ut. Level 3 meds. Inte kul. Sitter jag och pumpar mig själv. Jag glömde bort att jag har den perken. Shit, den är jag glömt på. Just det, jag var inte den användning av den då. Skoja på. Jag måste vara skadad för att använda den. Är du skadad? Jo, men nej, när jag väl blev skadad då. Satt han bort. Ja, vi är med. Precis när hela loppen då kommer. Vem är det som han pumpar efter? He got a snap that. Da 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 da. Okay. I'm in källaren. I källaren. Jag vet inte var källaren. Det är ett jävla skjul. Vi är i porten. I källaren. You got a snap. Är det någon som är nära eller får jag sitta och pumpa? Jag är nära. Jag sprängde, han är vid mig nu.
kan det ligga åt sig. Oh. Oh shit. Han är på mig nu. På dig? Ja. Är han bort? Hej, Lex, du kan rädda. Ja. Ja, jag läper. Jag är inte så nära. Jag måste göra det. Oh, I got a snapper. Du. Han är ute efter mig. Han kommer. Åh, oh, va? Hur i? Fan, du fick åka. Jag släppte ner den på honom och efter jag hade släppt ner den på honom, då slog han. Han ligger du. Du fick åka själva. Fan, det där möjligt då. Ska du sitta där uppe också? Ja. Nej, han är lätt. Tror inte jag kommer ta med det. Du kan. Kom. Vad är det? Jag tar första slaget. Ah, oh, shit. Ja, du blockade mig så när jag skulle använda mig sådär. Shit. Vad är den sista jag har? Han är ute efter mig. Han tappar bort mig. Har han det? Jag har källdörren nu. Oj. Eller? Vad fan gör du då? What the fuck? Vad gör du? Jag har lukträckat, men jag måste göra mig gömd, även om jag gömmer så sitter jag. Bara löper du ner och säger på mig så kan jag rädda av. Jag gråter sig. Tar du mig först så kommer vi ut allihop. Jag rädda av. Vad gör du? Han var inte där, jag hittade en shitlöp i fan. Han pumpte iväg. Det går inte gå. Oh. Han kommer. Jag går bakom det vill. Ja, men. Vi syns jag ser en hopp. There is nothing. Han ska ha det. Ska ha det är en sak som säger. Porten öppen där, alla. Ja. Hej! Måste ta ett slag för Ville. Jag kommer gå ner. Vad såg jag? Hela mig! Fort! Men han kunde vara den där speeden så länge. Allting var allmänt. Stå bara vid närmaste krok, bara blocka. Jag vet inte var den är. Ja. Vårt fel då. Vad är Elis? Vad är vi? Vi ser. Nej, du står bara. Sitt bara. Nice.
slut. Till höger, till höger, höger. Ta ett slag, bitch. Jag är bakom. Det säger. Jag tror det inte du ska hinna fram till kroken och ställa dig alltså. Hur fan lyckades du med det? Jag vet inte fan. Jag förstår inte hur fan du lyckades med det.